Jag ville bara säga att jag är ledsen. Vad var det? Det var där. Förlåt? Levde hon fortfarande? Ja. Hade hon... Om du vill fråga något eller... Hej. Jag ska inte störa. Jag ville... bara beklaga sorgen. Vet ni om Annika kände sig hotad sista tiden? Det kom hotbrev hela tiden. Okej. Från vilka då? Hon sa inte så mycket om dem. Hon har gjort flera anmälningar. Tror ni kolla upp sånt? I det här skedet så måste vi fokusera på att höra dem som stod henne närmast. Den där blåklockan, där, är det något du vill berätta om? Jag har lite med det här att göra. Nu är det så här, att om vi ska hitta den som gjorde det här, så måste ni släppa in oss. Ja, jag fick den på gymmet. På gymmet? Mm, jag tränar boxning. Okej. Om vi då återgår till de här påstådda hoten. Vadå påstådda? Alltså, tror du att vi sitter här och ljuger? Nej, förlåt. Det är det ni har trott hela tiden, eller hur? Det är därför ni alla har gjort ett jävla skit åt saken. Men du kan komma hem till oss och kolla om du vill. Senast häromdagen så var det några jävla vänsterdrägg som slängde en sten genom rutan. Min son, han låg och sov 2 meter bredvid. Men det är väl också något som jag bara påstår. Kan man få lite socker till det här? Varför är det så viktigt att känna till sin historia? Ha? Självklart ni vill ha bra betyg så ni kommer in på högskolan. Så ni kan bli jurister, ekonomer, ingenjör. Visst. Raffi, jag har berättat för dig hur mycket lärare tjänar. Ha? På riktigt, varför är det viktigt? Joel. Du vet det här. Därför att om man inte känner till sitt förflutna så förstår man inte nutiden och kan inte forma framtiden. Visst, Joel? Yes. Så, ni kan slå upp sida 112. Börja läsa där. Kommer jag strax tillbaks?